Uppgift nummer 11 eller uppgift nummer 17 i matte 2a. Ett barns sömnbehov kan ungefärligt beräknas med den linjära funktionen som ni ser här nu. Jag ska bara ta en penna. Här. Där y är sömnbehovet i timmar per dygn och x är barnets ålder i år. Ange och tolka k och m-värde. Okej, ska vi titta på k-värde först. Det är negativ 0,5. Det vill säga att sömnbehovet minskar med 0,5 timmar per år. M-värde är 15. Så när barnen är född, den behöver vila eller sova 15 timmar. Okej, ska vi titta på B. Vid vilken ålder är som behovet 11 timmar per dygn? Enligt formel så har vi 11 timmar per dygn är lika med 15 subtraherar 0,5x. Subtraherar både led med negativ 15 så har vi negativ 4 är lika med negativ 0,5x. Dividerar vi båda led med 0,5, negativ 0,5, så får vi den blir 1, så x är lika med 8 år. C. Uppskatta med hjälp av funktionen ovan antalet timmar som ett barn behöver sova under de 10 första åren i sitt liv. Ja, det finns olika sätt ni kan göra. Vad ni kan göra är att ni ska göra när barnen är noll ålder så behöver den 15. När den är 1 så behöver den 14,5. Och sen när den är 2 behöver den 14. Sen när den är 3 så behöver den 13,5. Och sen fortsätter ni till den blir 10. 10. Och det är, vad blir det? 10 timmar. 15 minus 5. Ja, just det. Det är 10 timmar. Då så. Och sen vad ni kan göra, addera med allt dessa. Alltså 15, addera med 14,5. Adderar med så, 10, och sen dividerar ni med 10. Därför det 10 år. Eftertanke, vi börjar göra det upp från 0. Så vi måste börja med att dividera med det med 11. Så jag fick så här, i min miniräknare, jag skulle kunna visa er en miniräknare. Fick så här, jag har adderat allting. Och sen dividerar jag med 11, så har jag 12,5. Så 12,5 per dygn, genomsnitt egentligen. Det finns ett annat sätt som ni kan göra. Vad ni kan göra är att ni tar orient på den här. Det här är bara till här. Till 10. Så som ni ser, det här är en parallell. Inte parallell. Parallelltrapets, menade jag. Så att parallelltrapets area är A plus B multiplicerat med H dividerat med 2. Så får vi A, om vi kallar den här för A, då är det 10. Och därmed B som är 15. Multiplicerat med höjden, här är höjden som är 10. Dividerat med 2, så har vi 250 dividerat med 2 är 125. Men vi pratar om 10 år, så har vi 125 dividerat med 10, så får vi även det 12,5. Genomsnitt. Så om vi har nu 12,5 per dygn multiplicerat med 10 år multiplicerat med 365 dagar per
år så har vi 12,5 multiplicerar med 10 multiplicerar 365 så fick jag 45625. Så ungefär där är måste sova barnen. Jag glömde säga att det här är utan mina räknare. Jag fick inte använda mina räknare egentligen. Så den här sättet att räkna är jättesvårt. Det är mycket, mycket lättare att använda den här figuren som jag har sagt. Så sen kan ni omvandla den här till 10. Sen kan ni omvandla den till 400. Så har vi 10 multiplicerat med 10 med 400. Så får ni ungefär 40 000 timmar.